Hej, välkommen tillbaka. Det är Nika och Grian fortfarande. Vi ska gå igenom avsnittet ekvationer. Det är repetition av de ekvationer som ni har lärt er. Det är därför jag ska inte gå igenom så mycket. Men för att hjälpa er så har jag lagt i en och samma spelningslista. Här. Om ni ser här nu så har jag en spelningslista. Så har jag skrivit de som bara påminner er om ekvationer i matematik 2b. Och det finns andra grejer ekvationer också. Det första där är linjära ekvationer. De här tre handlar om andra grejer ekvationer. Jag vet inte om vi måste gå igenom andra ekvationer också. Till exempel, nej jag tror inte det. Till exempel potens och exponentiella ekvationer, det gör vi inte här. Så det går bra. Så ja, titta gärna på dem. Och den som jag ska göra här är att jag ska lösa de exempel som finns i er bok. Och så att det blir lite mer rörligt. Inte bara bild som ni ska läsa. Så häng med om ni vill. Vi ska lösa 1174 nu. Vad säger 1174? Lös ekvationen, står här. X minus 3 upphöjt till 2 minus x upphöjt till 2 är lika med x upphöjt här med 19. Ja. Då är det andra grads ekvation. Så det här är en kvadreringsregel. Så har vi x upphöjt till 2. Så subtraherar med 2, multiplicerar med det första, multiplicerar med den andra, adderar med 3 upphöjt till 2. Så subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med x subtraherar med 19. Och den här blir 0. Så har vi negativ 6x, adderar med 9 är lika med x subtraherar med 19. Så om vi subtraherar båda led med x, därför att jag vill inte ha x där i höger led, så, och sen så subtraherar vi 9 också i båda led då, därför jag vill inte ha 9 heller i vänster led, så den här är 0 och den där är 0, så har vi negativ 6x är lika med, vad blir det, negativ 28. Vi där har vi med negativ 6. Vi där har vi med negativ 6. Då ser jag att jag har problem där. Det här är inte negativ 6. Jag har hur många x har jag där. Det är negativ 6 och negativ 1. Det är negativ 7. Så negativ 7 där allihopa. Här är x är lika med 4. Så jag tittar på 1175 då. 1175, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 9 för a. Så tar man roten ur till båda, så har man x är lika med positiv negativ 3. Den kallas rötter till och med. Och de är rötter handlar också om när y är lika med 0, till exempel. När vi pratar om funktionerna sen. Men just nu, det är viktigt att ni förstår att det är rätt där. Så har vi den andra. 2x upphöjt till 2 adderar med 15 är lika med 3. Det här kanske är lite annat nu. Nej, det är inte lite annat. Det är inte så svårt. Så har vi negativ. Om vi subtraherar 15 på båda led. Så har vi 2x upphöjt till 2 är lika med negativ 12. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2. Sen vi har x upphöjt till 2 är lika med negativ 6. Tar vi rutan ur av båda. Så har vi x är lika med positiv negativ. Rutan ur negativ 6. Men som vi har sagt förut, det finns den här har in ej reella lösningar. Vad gör det vi då i lösning? Jag kan inte skriva. Lösningar.
lösningar, inte lösningar. Vad gjorde vi då i matte 2? Då hade vi komplexa tal, men jag går inte igenom dem än så länge. Okej, vi tittar några. Vi har 11 och 77, nej 76. Så 2x upphöjt till 2, kanske den annan penna lönar för 2x upphöjt till 2, adderar med 12x. Så 32 är lika med 0. Om ni vill använda PQ-formel som ni har lärt er, det här är en tredjegradsekvation, så vi måste omvandla den först så att 2 blir 1. Så x upphöjt till 2, adderar med 6x, så 32. Vad blir det? 16 blir det då. Inte 32, 16. Är lika med 0. Nu kan vi säga att p är lika med 6 och q är lika med negativ 16. Så har vi x är lika med negativ p, det är 6, dividerar med 2, plus minus rutan ur p igen då. Då har vi p, 6 dividerar med 2 i kvadrat, parentes i kvadrat, subtraherar med negativ 16. Så har vi negativ 3 plus minus rutan ur. Vad blir det? 3 upphöjt till 2 är 9 plus 16. Vad höjer där? Så får vi negativ 3 plus minus, det är 25, det blir 5. Så har vi, det här är vår x. Så vår x av 1 är lika med negativ 3. Och därmed 5 så får vi 2. X av 2 är lika med negativ 3, så 3 här med 5, så får vi negativ 8. Ska vi titta på andra också? 11, 77. Läs ekvationen. Har vi A där. Har vi 2, X upp till 2, så 3 här 5X är lika med 0. Hur gjorde vi i B, 2B? Då kan vi faktorisera den här. Då har vi, här är det 2x och x. Det här är negativ 5 och x. Så ser ni att vi har gemensam faktor. Så skriver vi det utanför parentesen. Och den som är kvar är 2x och 5 är lika med 0. Och sen delar vi upp dem. Den första, x är lika med 0, så kallar vi den första x är lika med 0. Alltså x av 1 är lika med 0. Den andra, 2x subtraherar med 5, är lika med 0 också. Varför det? Därför att om x är 0, då hela vänsterled är 0. Om x någonstans blir, jag ska bara skriva först klart, plus 5. Så har vi 2x är lika med 5, så dividerar vi med 5. Så har vi x är lika, x av 2 skallar jag den. Dividerar med 2, förlåt. Då har vi 2,5. Det vill säga, om jag har 2,5 som värde av x här, den som jag ringer in med min penna, det blir 5 minus 5, det är 0. Så det spelar ingen roll vad blir det x här. Det är ingen betydelse. Det är den som menar det. Varför vi måste göra lika med 0 båda faktorerna. Okej, B. Ser B. X upphöjt till 3 minus 2x upphöjt till 2 minus 3x är lika med 0. Jag hoppas att ni ser redan att det finns gemensam faktor. Det är x. Så jag gör så här direkt. Tar jag ut den från utanför parentesen då, är lika med 0. Och då den som är kvar här är x upphöjt till 2. Den som är kvar här, negativ 2x. Den som är kvar här är negativ 3. Och sen den här, kan jag lösa den här. Så x av 1 nu då är lika med 0.
Och sen den andra, x upphöjt till 2 minus 2x minus 3, kan jag göra också lika med 0, samma sak som jag gör det i a. När jag är klart med den, så att ingen faktoriserar jag den, eller PQ-formel igen. Så PQ-formel säger så här, mitt b är negativ 2, så negativ 2 dividerat med 2 plus minus ruten ur. Negativ 2 dividerat med 2 i kvadrat. Så det här med negativ 3. Och då har vi x är lika med. Det är 1 plus minus ruten ur. Det är också 1 plus 3. Så x är lika med 1 plus minus ruten ur 4 är 2. Så min x sub 2. Därför jag har redan x sub 1 där. Min x sub 2 är 1 minus 2. Så har jag negativ 1. Min x sub 3 är 1 plus 2. Så har jag 3. Så jag har 3 värde. Jag har exponent. Tredje grad ekvation är det här. Så jag har 3 värde på x när det är 3 rätter betyder det. Så x sub 1 är 0, x sub 2 är negativ 1 och x sub 3 är 3. Eller, ja, i sin ordning, det är ingen betydelse. Jag tror inte det att jag har mer. Så jag, till min nästa video så går jag igenom de uppgifterna som finns i boken. Vi ses då.